Flames of the Sun! Finns att köpa här! Framme vid scenen, efter giget! För er som inte redan har köpt den.
torsdag. All right! Specialpriskvällen till ära ikväll. Signade. Signade också dessutom. Only for you. Special prize only for you. Systembolaget. Vi ska åka vidare med en liten tyngre grej här. Savior.
köra en låt. Här har ni titellåten från oss. Jag vet att ni gör blatt den här. We'll be right back.
special prize only tonight. For you. Precis. Finns att köpa här. Här framme vid scenen efter vi har klippt av den. Okej, nu ska vi göra någonting lite svårt för oss. Vi ska inte spela snabbare, vi ska köra en låt som vi faktiskt aldrig har lirat live för. Det här är världspremiär ikväll. Låt mig inte konstigt titta på den här, in the middle of what? Ja, vi ska köra en...
på precis. Kvällens första ballon. Let it out, keep it all inside.
Thank you.
det där var trots ord. Vi ska ha råd att dricka fulla också. Som sagt, det går att göra en ny sport. Vi har ordnat allting här. Vi har till och med fixat analysering. Ljudtekniken på sträcka mycket borta på ljudtekniken. Vi får se om den kanske kommer med på nästa gång. You never know. Den kommer i alla fall komma med på den här live-videon som vi ska göra. Den kommer att släppas i Japan i höst. Vi får åka dit och köpa den. Vi får se om vi kommer göra om det. Vi får se vad vi gör om det. Vi måste kolla på kvaliteten först.